Tjejen och välkommen till en uppdateringsvideo jag har tänkt att göra. Det är en grej jag vill säga är att jag har tänkt att sluta med Let's Playen Super Meat Boy bara för att just nu så börjar det bli riktigt svårt på Super Meat Boy och jag kan bara spela in 15 minuter långa avsnitt i alla fall nu då. Och det är inte så kul att kolla på att jag dör hela tiden och kanske inte ens klarar banan på 15 minuter. Och jag kanske klarar bara en bana per avsnitt och hur många avsnitt kommer inte det bli efter ett tag. Och det är ändå så. Jag tror det var 3 eller 2 världar kvar och tänk hur mycket svårare det blir egentligen. Men, och det var typ det jag ville säga. Hoppas ni förstår att det inte är så kul. Det kanske är kul att kolla på att jag blir så arg när jag dör hela tiden. Men det är inte jättekul för mig och det är jättejobbigt att spela in att jag bara dör helt enkelt på spelet och inte kan, att det blir så mycket delar. Och själv så har jag inte ens varvat i spelet, så om jag skulle då fortsätta med den här Let's Playen som kanske gör någon gång så borde jag egentligen kunna spela in mer än 15 minuter långa avsnitt. För 15 minuter långa avsnitt är för kort helt enkelt. Men det var bara det jag ville säga. Men Sonic Adventure 2 Battle kommer fortsätta som vanligt. Jag kommer lägga mycket avsnitt av det för att det är så underbart spel. Och det spelet har jag faktiskt spelat många gånger så jag vet hur det är. Och Minecraft, lite si och så. Jag vet inte, själv tycker jag inte det är så kul att spela Minecraft alldeles själv en Let's Play. Men jag får se hur det blir med Let's Play i framtiden. Men det var det jag ville säga. Det var bara det jag ville säga. Så vi syns i nästa avsnitt av någonting. Så ha det gött. Hej då.